I Arbetssamt har vi ett gemensamt ansvar för att hålla lärandet levande på arbetsplatserna. Omsorgsyrket idag kräver mycket kunskaper i omsorg och omvårdnad och medicin. Men kärnan i arbetet är mötet mellan människor. Och när omsorgen ska individanpassas blir språket väldigt viktigt. Så därför jobbar vi mycket med språk och språkutveckling. De anställda får utbildning utifrån arbetsplatsernas och individernas behov. Hej och välkomna! Tack! Tack. Idag så ska vi göra tre olika saker. Ni ska berätta om en situation på arbetsplatsen, något som ni har varit med om under den gångna veckan. Och sen ska vi spela lite teater, det blir ett rollspel. Och sen så ska vi komma in på kursboken, kapitel 5. Ja, vi ska göra en liten övning där ni berättar om någonting som ni har varit med om under den gångna veckan. På jobbet. En gång till duscha henne, jag fixat hennes håret. Därför eftermiddag hennes födelsedag, jag måste duscha henne. Jag duschat, jag fixat jättefint till henne. Och eftermiddag vi dukat på den jättefin. Och hennes dotter hon hämtat stora två tårtor. Hon bjudat till personalen och boende också. Jag är jättetrevlig. Visst, det är fint. Vad säger du då? Sunga. S-U. Var det sjunga? Sjunga. Sjunga. Ja. S-U. Nej. Du vet det där. Ett J. J. Ja. U. N. G. A. Ja, det där är inte lätt. Och det kan ju stavas på så många sätt. Så ja, jag har lärt mig väldigt mycket. Speciellt demensbeteende. Och hur man ska jobba som professionell. Och kommunikation och kost och måltiderna. Och speciellt svenska. Jag har lärt mig mycket för jag har utvecklat mig. Vi jobbar ju på en arbetsplats och vi kan hela tiden ta tillvara på kursdeltagarnas erfarenheter, vilket känns väldigt stimulerande. De känner inte varandra från början, men de lär känna varandra och utbyter erfarenheter. Vi har ett väldigt gott samarbete med språkombud, chefer och samordnaren. Vi är två lärare, en vårdlärare och en språklärare. Och det känns väldigt intressant och vi kan hela tiden kombinera vård och språk i vår undervisning. Arbetssam bygger vidare på tidigare kompetensutvecklingsprojekt i Stockholmsregionen. Och det vi har lärt oss av de här projekten det är att när vi knyter kompetensutvecklingen till arbetets vardag så blir resultatet mer varaktigt. Språkutvecklingen tar fart när personalen tar ett gemensamt ansvar för den. Och de anställda som får en chans att utveckla både sitt språk och sin yrkesroll, de får bättre självkänsla. Och det leder i sin tur till bättre omsorg för de äldre. En viktig roll i det här arbetet har språkombuden. Hej Yvonne. Hej, ska vi dokumentera? Absolut, ska jag hjälpa dig? Ja. Okay. Vad är det som har hänt? Språkombuden ger stöd sina kollegor genom samtal och frågor. Stödet kan bestå i att hjälpa till med dokumentation, att skriva protokoll eller med hemuppgifter. Språkombudens stöd bidrar till en större säkerhet i vardagsarbetet. Under chefens ledning kan språkombudet också hjälpa till att förändra arbetsplatsens rutiner. Det kan till exempel vara viktigt att se över arbetsplatsträffarna. Begriper alla det som sägs, får alla möjlighet att komma till tals. Som språkombud så försöker jag hjälpa deltagarna till exempel i dokumentation. Även att kommunicera med anhöriga och boende. Det är viktigt att man hjälper dem att våga skriva fel eller våga säga fel och ändå våga försöka igen. En sak som jag brukar ha är högläsning för de boende. Och det blir en väldigt avspänd situation för att det är okej då man gör fel. Och de boende tycker själva att det är väldigt kul att få hjälpa till. Hon räknar till dagarna, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Vi här på Mälarbacken är positiva till projektet Arbetssam genom att schemalägga och strukturera språkombudens stöd och reflektionsledarnas tid. Har vi lyckats att få forum för Arbetssam.
Och vi ser ju vårdläraren och språkläraren som våran arbetspartner. Till exempel, vi jobbar ju med nationella värdegrund. Och så då tar vi ju upp det med lärarna. Och det visade sig att många som har inte förstått så många ord där. Och här på Mälarbacken, vi tycker att det är, språket är väldigt viktigt verktyg. Ja, hej. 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 Det är första gången som vi träffas i den här reflektionsgruppen. Mm. Och du hade varit med en gång förut. Ja, precis. Men för er då, så meningen är ju att vi ska titta på olika vardagssituationer och reflektera kring det för att på bästa sätt hjälpa den boende. Reflekterande samtal ger möjlighet för personalen att ventilera situationer i arbetet och den egna yrkesrollen. En utbildad reflektionsledare styr samtalet och pekar på möjligheter till utveckling. Samtalen stärker kompetensen och gör avlastning i arbetet. Det skapar också förutsättningar för ökad kvalitet inom äldreomsorg och hemtjänst. Att fortlöpande reflektera i arbetet utvecklar personalens kompetens och är dessutom personalvårdande. En konkret händelse som du tänker på där du vet att du blev lite ledsen eller att du kände att det var inte bra. Nej. Omvårdnad. Har du något sånt exempel som du kommer ihåg? Anna, har du träffat Arne? Hur jag träffade Arne? Mm. Ja, det blev ju så när vi var på samma ö. Jaha. Och i samma skola också, eller nej? Nej, och jag är uppvuxen på Storäsingen. Mm-hmm. Så det var på sommaren då.